ni hörni, det här är så sjukt. Nu är det alltså 2 dagar kvar tills det är dags för mig att bege mig av mot det här äventyret. Och jag har faktiskt precis varit och handlat från Ikea. Inget mindre än min personliga sak. Så jag har sprungit och letat och fick tag på en elefant som jag tänker att man kan använda som huvudkudde framförallt. Och in worst case scenario kan man även, inte vet jag, den är mjuk, den är skön och har liksom längs ansiktet. Så det blir helt enkelt min personliga sak. Ja hörni, nu är det alltså en dag kvar tills det bär av mot äventyret och Robinson. Jag är pissnervös. Vet varken vad jag ska känna, tycka, tänka just nu. Utan vi får väl helt enkelt se hur det här kommer att gå. Men jag har ju gått in med inställningen om att jag ska vinna. Så att det är väl det jag tänker. Så får vi väl se helt enkelt. Men idag är i alla fall sista arbetsdagen och det kommer kännas konstigt i och med att jag bara har jobbat 2 dagar nu efter semestern. Och sen att jag sticker igen och blir borta i x antal veckor. Men det ska bli skitkul, jag är skitpeppad och nu kör vi helt enkelt. Okej, nu är jag alltså framme på hotellet och här ska jag spendera en natt. Så här ser det ut. Imorgon bitti tidigt så åker vi. Så att men här tror jag ändå att jag kommer kunna sova gott. Lite utsikt. Det var ganska stort så man undrar ju. Är jag ensam här eller? Ska vi spana in toaletten också kanske? Hoppas den är fräsch. Ja. Ja gud ja. Det här blir bra. Åh gud, som ser ut. Det är typ så här man kommer se ut i Robinson. Så att det är väl lika bra att vänja sig. Men det var bra. Det var fräscht och fint. Så nu tänker jag att jag kommer beställa lite käk. Och så här, man måste smsa till ett nummer. Och till den här personen som sitter på det här numret, det är han eller hon som kommer komma hit med min lunch. Nej förlåt, min middag. Så jag kommer gå för en cheeseburgare med bacon och pommes, mayo, name it. Jag tänker att det gäller att passa på nu, det sista. För att sen blir det nog inte så mycket mer av den goda maten. Men jag filmar lite senare när jag har beställt och fått in allting. Nu har jag fått in min mat här. Och då blev det en liten cheese and bacon burger. Lite ketchup. Viktigt med salt nu innan man åker. Lite tv såklart till. Och sen fick jag en Pepsi Max också. Jag tänker det gäller att passa på nu. Så att nu ska jag avnjuta den här middagen. Och göra mig redo inför vad som komma skall. Ja ni hörni, nu är klockan snart 11 på kvällen. Jag har frukosttid imorgon vid 5:15 så jag behöver gå upp vid kanske 4:30. Jag tänkte ta en snabb dusch och sen käka. Och sen har jag utcheckning 5:45 innan jag går bort mot, eller ja, går över gatan till Arlanda. Kvällen har jag fördrivit genom att föra ögonbrynen som vi ser, lite grann kanske. Det är lite mörkt nu och jag filmar via telefon så det blir inte så bra kvalitet tyvärr. Och sen har jag även filat ner naglarna. Det är också svårt att se kanske, men man kan inte ha jättelånga naglar där, känns som. Det känns lite äckligt i och med att de kommer växa och bara bli samla på sig en massa skit.
Så ja, imorgon går alltså flyget vid 9:30 och sen så är det några, ja det är inte bara ett flyg, vi kommer åka, jag tror att det är 3 flyg totalt tills vi är framme på destinationen. Men jag säger godnatt för nu, så hörs vi av mer imorgon helt enkelt. It's time. God morgon. Klockan är strax efter 5 på morgonen och där blir det dags att gå och käka lite frukost. Jag har utcheckning ungefär om en timma. Utcheckning, ursäkta. Så jag tänker att det är nog bra om man käkar lite först innan jag ber mig över till Arlanda. Så vi drar ner till frukostbuffén och får i oss lite i magen helt enkelt. Innan vi gör oss redo för att åka iväg. Dagens. Härligt. Ja, det är inte mycket att hurra för, men så här blev sista frullen här i Sverige. Lite, ja, vi under en massa salladsbladen har vi 2 mackor med lite ost och lite saltgurka och annat. Scrambled, bacon, lite ananas, lite yoghurt och självklart kaffet. Så, nu ska jag avnjuta den här och sen är det dags att bege sig av mot Arlanda. Vi är alltså framme på slutdestinationen och har blivit incheckade på ett hotell. 3 dagar senare. Det har varit en resa, kan jag säga. Ingenting har gått som det skulle och vi har åkt, alltså vi har, allt har varit så försenat och vi har inte vetat så mycket och det har bara varit allmänt kaos. Men nu har vi landat och nu ska vi helt enkelt bli av med våra telefoner. Så de kommer ta våra telefoner alldeles snart här och sen så börjar äventyret. Redan imorgon tror jag, men jag vet inte riktigt. Så jag tänkte försöka få en liten träning här, sjukt nog, efter dessa resedagar i benen. Och sen, ja, vet inte vad jag ska göra. Jag har ju en bok med mig i alla fall som heter Så överlever du allt. Och nu ser ni spegeln, sorry. Och Zlatans bok. Så jag tänker väl att jag får väl underhålla mig med att läsa det ikväll. Och försöka få några timmars sömn innan ny information kommer imorgon helt enkelt. Så nu avslutar jag det här genom att säga hej då, wish me luck. Och sen får vi helt enkelt se hur den här resan kommer sluta. Så ta hand om er så länge så hörs vi där ute sen. Ciao!